Därför ratar Lasse Åberg Kristallen 2023 egna orden om beslutet. Lasse Åberg vann hederspriset på Kristallen 2022, men inför årets gala tänker han inte närvara. I en intervju med Hänt avslöjar han anledningen bakom beslutet. Under den årliga Kristallengalan ska tv-personligheter och tv-program i Sverige prisas. Precis som tidigare år har vi en hel del program nominerade inför den stora kvällen. Ett pris som det däremot inte finns några nomineringar till är hederspriset. Förra året var det självaste Lasse Åberg, 83, som fick ta emot den prestigefyllda Kristallen. Därför ratar Lasse Åberg Kristallengalan 2023 sanningen om beslutet. I en intervju med Hänt berättar nu Lasse om tankarna kring att han vann priset. Det var tungt. Det står i köksfönstret nu. Det var en tung glasbit, det var hedrande. Jag citerade Astrid Lindgren där i tacktalet. Det blev verkligen så. Hon blev ju uppringd av en journalist som sa att nu har du fått ett till barnbokspris, ett bulgariskt. Då sa Astrid, jaha, jag hoppas det är tungt för jag brukar ha dem att ställa upp fönstret med, och nu står min kristall i köksfönstret, säger Lasse till Hänt. Kommer vi att få se dig på Kristallengalan i år? Nej, varför det? Jag har inte så mycket där att göra bland ungdomarna. Det visar sig att Lasse inte har några planer på att närvara under årets festligheter. Känner du dig klar med galor och sånt där? Ja, eller det är mer att jag är lite lat. Jag bor ju 5 mil från Stockholm, så ska jag åka 10 mil för att sitta och stirra. Ibland är det kul, men det är roligare när man själv får pris, säger Lasse och skrattar. Lasse Åbergs hälsobesked, orden om döden. Lasse berättade nyligen för Hänt att hans hälsa är bra trots några krämpor. Däremot menade han att ålder inte var den roligaste. Det är roligare att vara runt 50 kan man säga, för det känns som det är en utmätt tid på något sätt. Om man tittar på det manfall som har skett runt omkring mig med arbetskamrater från filmerna. Folk tuppar åt höger och vänster. Det finns ingen hejd, så det är en lite läskig ålder faktiskt.